PS3M, pang. Ja, exakt. Jättebra. Men se till att hålla den helt still då. Ja. När du säger de här spänna. Vilka utmaningar. Oj, oj, oj. PS3M, den största och mest gedigna högtalaren i Pro SPL-serien. Storebror till PSM 6468 samt PSM 6. Jättetrevlig högtalare som fungerar även i marina miljöer då den är vädertålig. Jag tänkte att vi ska kolla lite närmare på det här alternativet. Vi börjar att kolla in kartongen. Det vi ser är en tydlig design, jätteschysst, går i det klassiska svart-orangea gasmaneret. Vi har mycket bra info på framsidan, bland annat effekttåligheten. Vi ser att den är vädertålig. På baksidan så har vi en tydlig instruktion över högtalaren. Vi har djupet, vi har hålmåttet, vi ser även utseendet på högtalaren. Kort och koncist, väldigt tydligt vad det är för produkt vi har att jobba med. När vi kollar på kartongen så ser vi ju även tydlighet vad gäller känslighet, frekvensomfång. Vi ser att den här högtalaren den har faktiskt en känslighet på hela 96 decibel. Nu är det alltså 4-ohms-alternativet som vi har framför oss. 2-ohms-alternativet har en ännu högre känslighet. Vi ser även att vi har ett frekvensomfång mellan 60 och i det här fallet 5000 Hz. Så att vi har en bred frekvensbild att jobba med. Vi får med mycket midbas i och med att vi har ett frekvensomfång ända ner till 60 Hz. Vi öppnar kartongen och kollar vad vi har i. Precis som i de andra kartongerna i Pro SPL-serien så har vi ett produktblad. Det har all information man kan tänkas behöva angående produkten. Vi har hela serien ligger med info om varje högtalare. Vi packar upp högtalaren och vi ser på en gång att den är lika gediget förpackad som övriga produkter i Pro SPL-serien. Någonting som blir mer unikt i det här fallet är att galler ingår till den här serien. Vi ser att det är ett galler som ser ut på det här sättet. Det är alltså det man kallar ett honeycomb-galler som man trycker fast i plastringen som även följer med. Smart konstruktion som funkar jättebra. Vi ser även att gasloggan är med. När vi kollar på högtalaren så ser vi att det är en stor magnet, givetvis ventilerad för att kunna leda bort så mycket värme som möjligt. Tydlig gaslogga på sidan, vilken modell det är. På den här högtalaren så ser vi att vi går ifrån den gjutna plåtkorgen, utan här har vi en aluminiumkorg. Vi har en betydligt bättre kylning på den här högtalaren jämfört med de mindre högtalarna i Pro SPL-serien. Framsidan så ser vi att vi har den här vädercoatade konen. Det innebär då att den är marintålig, vilket gör att du kan sätta den i en båt. Det kan dugga lite på den. Du kan givetvis inte sänka ner högtalaren i vatten, men den står emot det marina klimatet. Vi ser i foamkanten att vi har en stansad gaslogga. Vi har en tryckt gaslogga i dustcapen. Fördelar med den här jämfört med de mindre högtalarna i Pro SPL-serien är att den här har ett lägre FS, vilket gör att du kan dela den lägre. Du kan få med mer midbas. Även i den här högtalaren så har du med kopparringen som vi kallar kortslutningsring. Gör att högtalaren har en mindre distorsion, vilket gör att det även låter bättre. Väldigt, väldigt välljudande högtalare. Funkar extremt bra med PST38 som är den största diskanten i Pro SPL-serien. Den kombinationen tillsammans är extremt välljudande och ett prisvärt alternativ. Kolla gärna in den här högtalaren tillsammans med övriga produkter i SPL-serien, så har du ett väldigt, väldigt bra alternativ att utgå ifrån.